Hej hej, jag ligger på studsmattan nu och jag är på landet. Det är sjukt varmt. Jag vill gå och bada men jag vågar inte. För det kommer vara svinkallt i vattnet. Men ja. Nej men nu ser jag säkert jättemuppad ut här. Men ja. Livet leker, det är sommarlov om mindre än en vecka. Och allt är underbart. Och vädret är fabulous. Men åh, det är så jävla skönt. Alltså det är sommar. Kan du fatta eller? Fan vad gött. Åh, det kliar så jävla mycket här. Jag vet inte om ni ser mig nu, men... I alla fall. Bam! Awesome. Hej, nu är jag tillbaka. Det är jättevarmt. Jag var i solen lite, men jag gick därifrån och la mig här sen för det var så jävla varmt. Alltså ni var här hade ni sett ut som pepparkakor nu. Jag gör ju dock inte det eftersom jag inte kan bli solbränd av någon anledning. Jag kan bli röd, jag är säkert jätteröd i ansiktet. Men i alla fall. Är jag röd i ansiktet? Ja. Va? Är jag för riktigt? Vad pinsamt. Åh, jag är fan röd i ansiktet. Du sa rosig. Ja, på kinderna. Oops. Jävlar, jag är ganska... Varför är jag inte... Alltså, jag är inte ens röd någon annanstans. Jag låg i solen. Och jag täckte ansiktet, men jag är ändå röd. Nu är jag tillbaka och det är lite senare nu. Jag vet inte vad klockan är. Den är... Snart 6. Det är jävligt skönt. Alltså det är fortfarande varmt som fan. Men det är skönt. Ska inte klaga. Och om jag kommer ut med för hela mitt landställe nu så är det rätt fel. För jag sitter liksom precis vid vägen och filmar. Men jag tyckte det var så fint här. Det är liksom här i vattnet. Alltså. Ni ska veta hur mycket jag kämpade. För jag har varit väldigt dålig med träningen och det var första gången jag cyklade i år. Och det är väldigt mycket backar. Jag bor på en kulle. Så först var det fett chill, jag typ kunde åka ner för hela backen utan att strampa. Men sen när jag skulle liksom hitta en plats jag kunde vara på. Alltså det var så jävla mycket backar. Jag var kommer allt ifrån. Alltså mina ben höll på att dö. Alltså jag skojar inte. Jag trodde jag skulle dö. Sitter liksom här. Också jag envisas alltid att cykla med flipflops. Även om det slutar aldrig bra. Jag kan inte cykla med flipflops. Det går inte. De ramlar av. Men jag vet inte. Jag är en sån som aldrig lär mig av mina misstag. Så ja. Jag tycker ni ska komma hit så vi kan typ... Bara här tillsammans. Nej, men så vi kan bada. Så får ni peppa mig och bada. Jag vågar inte. Så jävla kallt. Alltså, i mitt huvud det ingår värsta debatten så här. Jag vill bada. Det är så mysigt, så varmt. Och sen är någon så bara, Signe, du kommer dö. Du kommer få kramp och drunkna. För det är så jävla kallt. Ja, för det är faktiskt svinkallt vatten. Men jag vill ändå försöka på ett sätt. Alltså det är ju en skön kallhet. Eller vad säger man? Kyla. Det är skönt efteråt. I alla fall, vi får se så länge så får ni ha det så bra. Puss! Nu är vi på väg för att bada. Jag har gått upp och lämnat min cykel. Och nu är jag och Kalle på väg ner till vattnet. För jag i alla fall
ska på riktigt bada. Jag har bestämt mig för något. Så. Och herregud vad mig. Nu går det ner nu, det är jättesnyggt nu. Och nu bara försvinner rakt ner under vattnet så ser det jättekort ut. Det är så jävla kallt, det är så jävla ont. Jag kommer komma till hit. Du måste titta här, men du kan inte prata, annars är ditt hår som pratar. Låren är värst. Alltså folk tycker att magen är värst. Magen är inte värst. Alltså benen är värst och så axlarna. Det är nej. Du, nu börjar jag räkna ner här. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hur kallt var det? 3 grader säger jag ju. 3 grader? Ja, 5 kanske. 10 max. Ja, du är kvar min. Där. Ja. Vad väntar vi på? Hej, hej. Idag är det nästa dag. Från dagen efter jag badat. Och jag tänkte bara säga hej då nu. Jag håller på och packar. Och det är grymt varmt. Det är varmare idag än vad det var igår. Jag har bara bikini på mig. Och ja, men jag packar ihop mina grejer och nu ska jag dra hem, men jag hoppas ni är nöjda med den här videon, typ vloggish sommarbad random grejs voice. Men i alla fall, ni får ha det så bra, så puss.